kommer en dansgrupp som inte ingår i dansskolans utbud, men de repar där. De heter Kicks Crew, under ledning av Gruppen startade innan jul och var nu i april och tävlade på Street Star. Koreografin har gruppen tillsammans jobbat fram. Nu kör vi. Mycket nöje. Yeah.
Ladies and gentlemen, let's go! To the deck.